Heja grabbar och gå på, första mål vi väntar på. Då lägg fram en liten passning och sätt fram en liten tå. Så en stickare till gran, se till Anke, se Antal. Det är grabben som kan spela, han är bästa man på plan. Titta Lillis vilken brick, sen till Svenne med en nick. Och så över med en till Olle så att han får skjuta prick. Heja Olle frist humör, första målet nu du gör. Vilken osis, den gick utanför. När det skulle varit en annan som har fått en sådan boll, då hade våra grabbar lett med 8-9-0. En annan la jag av för att man jämt fick lira back. Annars hade jag varit Sveriges David Jack. Sånt lira är på plan, det är ju ren skandal. När tacka vet jag hördes väl då Arsenal. Nu var hans igen, här finns ju inte en som kan spela fotboll. Vilken rykande kanon, ja den smakar knuttekron. Det är riktigt, det är mina tag i pysen en lektion. Ribbla av en som en skott och ta fram ditt ögonmått. Och så lägger du en smygare direkt, har du förstått. Titta Bunke, vilken kiss, en markare precis. Har du sett så han broderar liksom Pära i Paris. Heja Lennart och gå på, du så ringer ändå. Rakt i stolpen, vilken osis då. När det skulle varit en annan som gjort sådant genombrott och stått så väl placerad, du förstår ju vilket skott. Det hade bara visslat om vinetet någonstans. Målman hade faktiskt aldrig haft någon chans. Jag ser på Acke nu, jämt så schabblar han. Och ser nu passar klotis vid till linjen man. Nu var du igen, här finns ju inte en som kan spela fotboll. Nej men Gurrarna, men Ack har du börjat spela back. Tänk han rusa och tog pärlan framför höger ytterns klack. Han kan klistra, jojo väl. Bravo Lögren, på igen. Och en höjdare till Niggen, ska vi hålla fyra spänn. Att det nu blir något grant, se han vände på en slant. Så serverar han en passning, kanske aningen för brand. Titta Jonas sätter fart och han skjuter otagbart. Rakt i plankan, jo det var ju klart. När det skulle varit en annan som fått kulan framför tån. Jag hade fiskat på ett skott med vristen inifrån. Och resten kan du tänka om du har någon fantasi. Det är väl ingen kost när man blir lirad fri. Titta som system, Svanström är ju väck. Han är ju överrock när han ska vara säck. Nu var det upp igen, här finns ju inte en som kan spela fotboll. Nej men Lillis, nej men usch, rakt på målet, vilken rusch. Titta Jonas, vilken dämpning har du skådat, vilken tusch. Vilket smokinglir det är, här är Arsenal i le. Nej men titta som markering, var det UKs kommitté. Bravo Linde, vilket lag, tänk som spel det idag. Titta Bunker går igenom med ett enda andedrag. Och så dit med en ballong, så det bara säger tjong. Vilken osis, mål man var för lång. När det skulle varit en annan, men vad är det nu igen? Jo domaren dömde straffen, vilken kis ska lägga den? Jo Jonas ska vi skjuta, det är faktiskt spännande. Hoppas att han bara vet var målet är. Nu så tar han sats och bränner av för gott. Nu satt den där ändå och alla tajdes skott. Det är det jag alltid sagt, det är kul att se ett lag som kan spela fotboll.